Sam is the hero next door. En överraskning väntar invånarna i Pontypandy den här morgonen. Jaha, så det har snöat i natt. Förvaskat. Nalle, hjälp mig att skotta gången. Jag vill åka kälke, mamma. Åh, snö! Den glimrar som diamanten i solljus. Det kommer att bli en vit jul precis som förutspått. Över en decimeter snö föll i natt över stora delar av landet. Tack vare en kallfront från öster kan mer snö väntas de närmaste dagarna. Jag hoppas att vägarna är plogade. Jag undrar om Sara och Janne har vaknat än. De kommer att få det roligt idag. Titta på magen! Bra, precis lik Ture. Tror han känner igen sig? Jag vet inte. Kanske magen ska vara tjockare? Jo, titta! Det är Tures kepp. Mamma köpte den på julbasaren. Se, kronan på verket. Mega bra! Elakt! Kom igen, Nalle! Knäppskalle. Här har du. Miss. Jag får en julklapp, Janne. Men titta, ser man på, är det inte Sara och Janne? Vänta ni bara. Aha, miss igen. Du får nog skaffa nya glasögon nu så kanske du kan träffa. Hejsan, mina små polkagrisar. Nu ska du få. Oj. Åh, förlåt, Ture. Ja, det där gör ingenting, Janne. Ska ni upp i bergen åka kälke, eller? Ja, det ska vi. Det kommer gå ruskigt fort. Ja, låt mig få hjälpa er med era rasekälkar. Så ska jag skjutsa er till... titta, det var med en stilig snögubbe. Slank och muskulös och ett härligt brett leende. Jag sa ju att magen var för liten. Det är nog ingen som ser. Oj! God morgon, Doris. Det vill jag verkligen inte påstå. Inte det minsta. Norman åker kälke istället för att hjälpa mig. Snö ligger i drivor utanför affären. Titta, mitt liv är i fara. Har du sett såna ruskiga istappar? De tar jag hand om. Har du stegen på baksidan? Sam, glömma ej smörgåsarna. Tack Bella. Jag bakade dem med pepperoni. Håll dig varm, pepperoni. Just det. Gjorda av en varm själ. Det tycker du nog om, va? Ja, det gör jag väl. Sam, varför ingen sån där julgran i parken? Jo, men... Och imorgon är det julafton. Borde ha varit uppe för länge sedan. Kanske kostar för mycket, va? Ja, det är synd förstås. Jag undrar om... Nåja, jag ska se vad jag kan göra. Ja, just det, istapparna. Tack Sam. Var försiktig. Det är halt. Hoppsan så. Jaha, barn, då var vi framme vid Pontydamsbacken. Hurra! Äntligen!
Det är ingen dålig backe det här, va? Tack för skjutsen, Ture. Hyvens, Ture. Tack så mycket. Då åker jag nu. Toodly-do. Nu så kalkonen min åker vi i ugnen igen. Jaha, är situationen under kontroll, Elvis? Ja, den är lite stökig måste jag säga. God morgon, Stål. God morgon. Hej, Elvis. Du håller på med ännu en av dina läckra rätter, ser jag. Ja visst, kalkon med tillbehör, vet du. Det enda problemet är att jag vill liksom inte komma... Ja, sådär ja, nu. Ja, det är bra. Jaha, jag hoppas att den är fylld ordentligt. Det finns inget godare än kastanjefyllning. Ja, kastanje... ja, visst, 17. Det glömde jag ju. Förra året smakade den mer som gummianka än som kalkon. Gummianka. Får jag låna telefonen en minut, chefen? Självklart, brandsoldat Sam. Kom hit med det. Protesterar kalkonen, Elvis? Ja, visst då. Den slås ju lite oschysst, den här. Dum, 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 dum. Hoppsan, hoppsan. Oj. Tack så mycket då, Mr. Robert. Ja, ja, detsamma. God jul och gott nytt år. Jaha, där ser man. Den gamle reven, han har gått och blivit sentimental på gamla dagar. Vi ska få en julgran, är det? Det var som... Jaha, vi får väl hugga ner en dag. Härligt med riktig julstämning så att alla blir glada och nöjda. Undrar vem det är som behöver hjälp den här gången. Aha, specialutryckningsmeddelande. Buss fast i snödriva på stora vägen. Allting klart, Stål. Då åker vi. Ja, jag hoppas att jag kommer härifrån innan julafton. Jaha, det verkar som om hjälp redan är på väg. Sätt igång och jobba. Boxerlina, brandsoldat Elvis. Jag ser att du är förutseende, Ture. Ja, jag brukar alltid ha med mig en termos med soppa ifall... Ja, jag menar... Ifall så att säga man... Ja... Skynda på nu! Rör på påkarna, Elvis! Ja, chefen, det är... gick det fort nog, chefen? Är du beredd, Ture? Ja, allt under kontroll. Okej, Sam. Okej. Börja dra! Försök igen, brandsoldat Sam. Försiktigt med gasen. Försiktigt. Så ja, så ja. Backa ur vägen, Elvis. Och rätta upp, sakta. Sakta. Stopp. Än en gång ett ypperligt arbete. Se upp, han hinner fast oss. Titta framåt! Va? Varför då? Så får ni syn på mig! Du fuskar ju! Jag vann! Jättekul! Vilken drak! Du, trist! Vi klättrar upp dit och försöker slå fartrekord i kälkåkning.
Där borta har vi en fin gran. Med vår fina yxa ska den snart vara fälld. Bra, brandsoldat Sam. Du hugger i trädet och jag ropar timmer. Ja, och jag går och letar lite pynt till kalkonen. Ja, jag är säker på att jag såg... titta, rönder! Jaha. Kan du säga det, Stål? Vad? Vadå? Jag visste jag. Timmer! Här har vi dem! Panty Pandys olympiska kälkåkare. Det verkar lite väl brant. Ska vi slå rekord, eller? 1, 2, 3 och iväg! Snalle! Först igenom grindhålet vinner! Poäng till mig! Hej! Ner med huvudet så går det fortare! Med den här farten så lär ni inte vinna. Och guldet går till Nalle! Se upp, Nalle! Vi åker ju rakt mot dammen! Inga problem! Janne, bromsa! Vi har ju inga bromsar! Gör en flygare! Vadå? En flygare! Vad är det då? Inte vet jag! Wee! Håll i dig! Janne! Jag trodde aldrig att vi skulle klara av det. Vad var det? Isen! Den spricker! Vi kommer drunkna! Sitt still! Jag ska hämta hjälp! Snälla, skynda dig! Elvis, kan du ge mig ett handtag? Här, en kvist! Till kalkonen! Jupiter 999 från WP.com. Ja, Jupiter 999. Vi hör er, kom. Undsätt 2 barn på svag is i Pontypandudammen omedelbart. Kom. Det är uppfattat från Jupiter 999. Kom. Klart slut. Jaha, då åker vi. Granen hämtar vi senare. Sitt stilla. Det går inte. Jag skakar så. Berättade du verkligen var vi är någonstans? Ja, det är väl klart jag gjorde. Det är Sara och Janne. Sätt igång. Lossa stegen. Ta det bara lugnt nu, barn. Snälla farbror Sam, hjälp oss! Stege ut! Stegen ute, chefen. Sådär, ja. Nu, Sara. Kryp till mig på alla 4 bara, så kommer allt gå bra. Janne, du sitter still så länge. Okej, farbror Sam. Det går bra. Utmärkt. Det går inte. Nej, det går bra. Kom du bara. Du är nästan framme. Det gick ju fint det där, va? Bra, Sara! Rädda Janne, fort! Det fixar han nog, vet du. Han är inte rädd.
Jag... Det är inte svårt. Ta god tid på dig. Stressa inte. Nej då, det är inte så farligt det här. Här, ta tag i min hand. Jag har dig. Så ja, ta det försiktigt. Ja. Bra. Oj. Tack så mycket farbror Sam. Nej, det var inget. Vi gjorde bara en flygare. Ja, jag har aldrig hört talas om. Vad det än är, så gör den inte igen. Just det, Nalle. Okej. Jag är alldeles utsvulten. Kan Janne få en varm korv till, Bella? Man blir fort varm av korv när man kommer tillbaka från en arktisk expedition. Hade det inte varit för mig så hade vi inte kommit tillbaka alls. Hör nu, unge man, det är tack vare dig. Min Nalle, dagens hjälte. Det här smakade inte alls så dumt. Förlåt? Tack för att du sprang och ringde, Nalle. Det var väl inget. Varsågoda, mina bambinos. Jag har absolut inget emot lite mera vin. Bella? Ture? Vad sägs om en liten julpuss? Ja, julgranen står klar allesammans. Ni ska väl vara med när ljusen tänds, va? Självklart, Sam. Räddad av klockan. Men, han är ju så blyg. Rena skridskobanan. Håll mig i handen, Nalle. Mamma. Kära Pontibandibor, jag har det stora nöjet att förklara detta träd öppnat. Nej, jag menar upprest och tänt. God jul allesammans. Det funkade. Titta där. Vad vackert. Väldigt tjusigt. Bellissimo. Det påminner mig om glada jul när jag var liten flicka i Italien. Lite italienska känslor, tror jag. Nu ska vi se. Efter en sån här arbetsam dag så kan det vara på sin plats. Janne. Wow! Och Sara. Vad är det? Det får ni reda på om ni öppnar dem. Imorgon. Det klarar jag aldrig. Det måste du. Varsågod, Nalle. Här får du en julklapp. Superbussigt, brandsoldat Sam. Lika bra att hänga upp den. Man vet ju aldrig. Nej, inte för att jag tror att han kommer. Jag är ju ganska gammal. Fast å andra sidan, man är ju lika gammal som man känner sig. God jul, Pontypandy.